Jessica och Linus Wahlgrens lyxiga födelsedagsfest för 18-åriga dottern, se bilderna. Jessica Wahlgren Norman och Linus Wahlgren har barnen Lee och Colin tillsammans. Nu har Lee hunnit fylla hela 18 år och självklart blev den fest som hette duga. Här är bilderna från firandet. Året var 2001 när Jessica Wahlgren Norman, 48, och Linus Wahlgren, 46, träffades för första gången, på en fest. Det var inte direkt kärlek vid första ögonkastet, men med tiden uppstod en romans och 2007 blev Linus och Jessica äkta makar. Under sitt äktenskap fick de barnen Lee, 18, och Colin, 13. Men kärleken höll inte för evigt mellan paret. År 2012 valde de att gå skilda vägar. Sedan dess har det hänt ett och annat. Idag är Jessica gift med det tidigare tennisproffset Magnus Norman, 47, och de har blivit sambos. I sommar firar de sin första bröllopsdag tillsammans och de planerar att bege sig ner till Italien eftersom det var där de var på smekmånad. Följarnas frågor om Lee Wahlgren. Efter bröllopet vill ju Jessica självklart dela med sig av alla härliga bilder och filmer från vigseln. Några av gästerna som fångades på bild flera gånger om var vännerna Pernilla Wahlgren, 54, Sofia Wistam, 56, Charlotte Perrelli, 47, och Hanna Hedlund, 47. Även sonen Colin syntes till på bilderna medans Lee lös med sin frånvaro. Det fick följarna att börja undra, var är Lee egentligen? Men det visade sig att allt var lugnt. Jessica förklarade då för Hänt att hon var där men att hon inte kom med på bilder helt enkelt. Lee är väldigt aktiv på sina egna sociala medier och nu har hon blivit stor. Hon har nämligen hunnit fylla hela 18 år. Självklart var det något som skulle firas med buller och bång och Linus och Jessica slog på stora trumman. Bilderna från Lee Wahlgrens födelsedagsfirande. Av bilder att döma ser det ut som att firandet gick av stapeln hemma hos Kristina Schollin och Hans Wahlgren ute på Norra Långnö, där de bland annat har en pool och en stor härlig tomt. Nu har Linus, Jessica och Pernilla Wahlgren delat med sig av massa härliga bilder från firandet.